allsvenska lag, eller det är två allsvenska lag, så att, är det inte det är sånt, svårt. Är det inte sånt du säger bara nu då? Har du inte någon önskemotståndare innerst inne? Nej, inte, det har vi inte. Nej, då får vi se hur det går. Då ska vi på den här tombolan då först få fram ett division 1-lag. Och det är väl bara att köra igång. Får vi se. Spända miner hos tränarna, det kan jag konstatera. Den stannar väl på Umeå. Och då ska vi ha ett motståndarlag till Umeå. Det får vi nu. Och Umeå möter Frölunda och Kalmar alltså följaktligen Hammarby. Men lottningen är ju inte riktigt klar än, därför att vi ska ju avgöra vilket eller vilka lag som börjar hemma respektive borta. Och då har du, Anders, lappar i din ficka. Jag har två stycken lappar, ja. En som det står hemma och en som det står borta på. Jag börjar då med Patrik i Kalmar. Och så ska du få välja då utav de här lapparna. Jag tror det. Varsågod. Då ska vi se, hemma eller borta först för Kalmar. Kalmar börjar hemma mot Hammarby. Ja, då fortsätter vi med Umeå som alltså möter då Västra Frölunda. Och då gör vi samma sak här. Du får alltså välja då en av de här lapparna. Det står alltså hemma eller borta på en utav. Varsågod. Umeå börjar borta. Alltså Frölunda mot Umeå i den första omgången. Jaha, Patrik, du vill inte säga något före lottningen. Hammarby får ni. Var det önskemotståndare? Ja, det är vi glad för. Nej, hade du sagt det även om det hade blivit Frölunda? Ja, men vi har jobbat